Per Karlsson, nu ska det laddas om efter en härlig derbyvinst. Örebro borta vänta. Vad tror du om den matchen? Det blir minst lika svårt som senaste matchen. Så, vi har återhämtat oss bra här nu 2 dagar. Och jag tror att alla kroppar är pigga för att göra en 100% insats. Vi kommer behöva ta ut oss minst lika mycket mot derby borta. Så det är för att trycka på också, att komma ner lite efter ett derby. För att nu åka iväg på en bortamatch och göra en maxprestation. Ja, det har varit speciella matcher som är premiär, fullsatt, Malmö borta och så derby på det. Nu är det någon slags vanlig serielunk att komma in i. Hur förbereder man sig för det? Du får ju mycket gratis när du spelar de så att säga, större matcherna. Men nu handlar det om att arbeta med sig själv för att vara lika påkopplad på en, så att säga, en lunk match. Jag vill inte ens använda det namnet, bara där har man gjort fel, känns det som. Nej, men det vill man, vi måste ta med oss att det är 3 poäng i ett derby och 3 poäng mot Örebro borta. Det är lika mycket värt. Jag kan bara tala för mig själv just nu och hoppas att alla andra är med på tåget. Så att vi är fantastiskt laddade nu. Det ska bli kul. Det är första matchen för året på konstgräs, eller hur? Vi ser den i alla fall. Mm. Är det någonting ni har diskuterat? Nej, det känns som att vi har spelat på konstgräs hela vintern här. Vi är fortfarande på Skytteholm och tränar, så det är inga konstigheter. Vi är vana med det. Mer van än med gräset, ska sägas. Så inga konstigheter. Det här med att AIK har dåliga starter är något som har varit återkommande, men nu har vi ju en fantastisk möjlighet. Vi har börjat bra. Kan du minnas att det har känts så här bra tidigare under dina senaste år? Nej, det har inte poängmässigt i alla fall. Sen, det har inte varit så bra spelmässigt på vårarna heller, så det är nog ett klart nej. Så vi har 7 poäng här och det känns bra. Sen vet jag att det är bara, jag sa inte någon här om dagen, det är ingen sprint. Tabellen, utan det är ett maraton, så det gäller att leverera varje vecka. Pratar ni någonting om det när det går lite sämre över tid och när det går bra, eller försöker man koppla bort alla sådana yttre omständigheter? Vi försöker koppla bort det och gå in och prestera varje vecka. Så kan man nog sammanfatta det. När liksom är det här, vi ska man ju nästan försöka. Det låter tråkigt att säga det, för att man älskar någonstans det runt omkring, men för att kunna spela bra så måste man nog försöka koppla bort lite grann och gå in i sin bubbla och bara tänka på prestationen.